Hej. Då ska vi se. Nu är det faktiskt som så att det har blivit dags att släppa in den nya programledaren för Bingolotto. Titta här, mina damer och herrar. Här kommer 167 cm ren humor från Umeå. Med nästan samma frisyr som Tintin. Expressens läsare tyckte faktiskt att han är Sveriges bästa ståuppkomiker. Och det gör vi med. Men han har också varit reklamare, radiopratare och trädgårdsexpert i tv. Mina damer och herrar, här kommer han! Bingolottos nya programledare. Den rappe, den rejäle och den ruskigt rolige Jan Bylund! Frågat mig, vem ska ta över? Vem ska ta över? Spännande. Ja, det är spännande. När bestämde du? När kände du att... De ringde i morse och så kände jag, ja, jag tar det. Ledig på söndagen, fint väder, jag kommer in. Ja, det är skitbra. Ja, det är bäst så. Ja, det känns som det här jobbet faktiskt, det är gjort för dig. Är det så? Ja, jag känner så. Ja, jag hoppas det. Jag tycker det är kul. Ja. Föreningsmänniska och tycker det är kul med folk. Och ja. Och de här telefonen, det är... Trevlig är du. Okej. Okay. Rapp i käften är du. Jo. Och norrlänning. Ja. Det är perfekt. Men jag snusar inte. Nej, det gör du inte. Nej, det blir inga sådana stories. Jag heller, de bara hittar på allt. Ja, det är så. Du, jag tänkte någonstans. Jag ska ju lämna över nu det här sista och du ska ta över. Ja. Men jag tänkte, kan vi inte göra de här frispelarna tillsammans? Ja, gärna tillsammans, ja. Eftersom jag inte kan. Nej. Jag är ny, vet du. Frågan är, ska vi börja med första telefonören så kan du vara lite sån här... En sån? Ja, jo, men det vill jag vara. Det kan jag säga. Ja, du börjar där. Då ska vi se om vi har någon på tråden. Hallå, ja. Ja, tjena. Hej, vad heter du? Det känns fel att stå så här nu. Hans Henningsson. Vad heter du, sa du? Hans Henningsson. Välkommen, välkommen du. Tack. Nu ska du få välja lucka, Hans. Mm. Eftersom jag fick välja själv sist när jag träffade dig, så rostron har valt nummer 6 till mig denna gången. Oh. Är det 6 du vill ha då? Ja, det vill hon. Ja, det vill hon. Ja. Det är bra. Då får du inte öppna en. Du måste liksom vänta lite. Jag har sett programmet. Ja, Hans, jag tänker inte prata vidare med dig om varför din fru alltid vill ha sex. Utan jag tänker faktiskt istället vända mig till min fantastiska kollega och säga att han ska vända luckan. Åh, oh, tack! Lite långsamt så. Jubel och... Lysande! Det kan inte bli bättre. Nej. Sitter med en nitlott och så har du ändå chans att vinna bilar, massor av grejer. Vart vill du börja någonstans? Nummer 16. Nummer 16. 16, vart där det gäller att kunna. Då vänder vi. Resor 25 000, perfekt. Och du får fortsätta. Kommer hustrun här också. Nummer 12. Nummer 12. 12 har vi. Ja. Oh, nej, den blev blå den också. Men du har... Det blev en fel. Hans, jättekonstigt. Reser 25 000 kronor. Okej, okay, tack. Tack för att du ringde, hej då. Okej, tack. Då går vi dit. Ja, ja. Man lär sig något nytt. Men vet du det? Okej. Okay. Ja, men det vet du, kan jag vara sen. Ah, vi ska ju vara två. Ja. Ja, hallå, vem är det? Hallå, hallå. Hallå, det är Iris Holmberg. Nej, men hej Iris. Vart ringer du ifrån? Jag ringer det från Svenljunga. Svenljunga? Ja. Härligt. Vart ligger det? Det ligger 3 mil utanför Borås. Aha, då har jag kört förbi det. Det vet man faktiskt när man jobbar i Göteborg. Det gör man. Ja, det vet jag. Jag är från Umeå. Ja. Då ska du få välja en siffra av de som är kvar. Jag tar nummer 3. Nummer 3? Ja. Jaha, är du den nu då? Ja, men vi bytte ju. Ja, ja, precis. Hej Iris. Ja. Ja, nu har jag gjort ordning till dig. Ja. Jajamän. Vad tror du, hur känns det? Ja. Ska vi köra? Har du någon aning om vad som kommer skall? Inte en aning. Inte det blekaste? Nej. Ja, men då får jag be min
assistent. Det blir överraskning. Nu står vi nio bägge två. Vrid så får vi kika. Släppa den rollen. Ja, precis. Iris? Ja. Håll i det. Ja. Det här blir mycket grejer. Ja, alltså det här är tv och Blu-ray-spelare och allt det här är 3D, Iris, så du kommer... Förstår du hur bra du kommer se Janne Bylund i tv varje söndag kväll? Jag kommer vara så nära dig. Jag kommer sitta i vardagsrumsfåtöljen bredvid dig och räkna nummer, så att det blir perfekt. Det blir perfekt. Grattis, Iris! Tack så mycket. Tack snälla. Tack så mycket, Iris. Vad har vi kvar nu? Ja, jag kan visa dig. Okej. Alla ni vet ju vad telefonjocken är. Vet du vad telefonjocken är? Ja, det är, när alla har vunnit så finns det alltid någon stackare som inte har vunnit någonting. Då får men den han ringer vi upp istället. Ah. Det är så där, ser du. Mm. Brukar alltid ta ett nummer, vet. Jag som... De är snuskigare än vad jag är, kan jag säga. Okay. Nu tar jag ett nummer och så slår vi det. Ah, det funkar så. Just, typ. Man kan göra åt olika håll också. Inte så noga. Typ. Ja. Det gäller att de är hemma. Det är bara att min dubbelhaka hoppar nu. Det blir dubbelnummer. Man måste vara hemma. Det är det som är grejen. Kanske har gått och lagt sig. Det är ett långt program det här. Nej. De har vaknat. Ja, det är Katarina. Hej Katarina. Jan Bylund heter jag. Nej, men hejsan. Hej, hur är det? Jo då, det är bara fint. Lite förvånad att du ringer. Ja. Lotta har ont i halsen. Hon har stått där sedan 7 ikväll. Så då tänkte jag, då ringer jag istället. Är det okej? Okay? Det går lika bra. Ja, vad härligt. Nej, Katarina, hej på dig. Ja, hej Sandotta. Hej. Vi kände att vi skulle samköra lite. För nu ska jag sluta som programledare här på Bingolotto. Jan ska ta över axlamanten här från och med hösten. Så vi samkör lite. Ja, men det blir ju spännande. Då får han bli lite uppvärmd också. Ja, men precis. Jag kan stå och knåda honom så länge mest. Ja, precis. Mest ni pratar. Du, Katarina, vet du vad du ska få göra då? Jag kan ana, men säg det gärna. Ja, säg du då. Ja, du ska få välja en låda. Lucka. Lucka heter förlåt. Jag är i loket koma fortfarande. Så att det är det. Jag har letat smeknamn hela dagen. Rälsbuss. Nummer 2, 11 eller 12? Ja, men jag och min sambo, vi kör på 11. Ja, jag förstår. Varför just 11? Ja, vi hade ju velat ha sex samtal rådan. Det är alltid den. Men ja, det fick bli ett sånt val här. Ja, ja. Men vi tar... Nu börjar jag kunna prata i tungor snart. Men vart ringer du ifrån då? Måste vi kolla? Jag ringer från Malmberget. Det är långt upp. Jo, men det, nu är det ju hemma. Vi har ringt till Malmberget, vet du så det är? Ja, visst. Precis utanför Kiruna. Vad är det? 09... Det är 0970 där kring. Åh, jösses, det som gäller var det då. Det är precis där. Gäller var det man vet, det är ju grannorter. Kolla, jag har koll. Då ska vi se vad ni och Sam och gruvarbetaren får göra för någonting. För då vrider vi. Jajamän, ut och resa. Ja, då kör vi. Ja, då ska vi dit. Men gud vad härligt. Ja, det blir perfekt. Nu har ju ni haft ryssvärme, har jag förstått. Eller? Ja, det har varit 30-35 grader. Så då satsar vi på en resa till Nordkalotten. Ja, precis. Pingvin. Så här är det. Så här går det till, Katarina. Det är inga konstigheter. Du ska få dubblett på dina resmål. Det har du nämligen vunnit. Och nu är det perfekt, för nu står vi på varsin sida. Så du kan bara börja välja. Vilken vill du ha? Ja, vad säger du, Tommy? Vad ska vi ta? Nummer 13. Nummer 13. Den tar jag. Okej. Okay. Ja. Då hade vi Cypern där, men det var ju bara en. Vi måste ha två. Aha. Vad vill du ha nu då? Då tar vi nummer 6. Det gör vi absolut. Barbados! Två. Ja. Och nästa då kan vi ta nummer 9. Nummer 9? Vad gullig det är som fördelar så det ska bli varannan. Cypern! Du, då blir det Cypern ni får åka till. Men vad härligt. Den är värd 15 000 kronor den här resan till Cypern. Tack snälla. Tack snälla. Vad heter din gubbe som du håller på att prata med hela tiden? Han heter Tommy. Helt Tommy. Får Tommy följa med till Cypern? Ja, givetvis får han det. Han får det, ja. Tack snälla för att vi fick ringa upp er och störa er den här söndagkväll. Ja, det tack själva. Ja. Ha det jättebra. Hejdå. Bra. Hejdå. Malmberget var det. Vad har vi kvar nu då? Ja, nu är det så här att
nu är det som vi kallar för sista chansen, för då kan man alltid vinna lite extra grejer, förstår du? Okej. Okay. Sådär, och så ska man liksom börja avrunda och sådär. Mm. Är du nervös? Tycker du det ska bli roligt? Det här ska bli jättespännande. Det ska det, va? Och kul att bli inslängt så här utan att ha någon aning om vad som ska göras och vad som ska ske. Och så. Ja, men det, så det... vad tror du jag kände idag då? Ja, varje ny gäst liksom. Ja, att det... Men det blir inte som, vad var det? Skräckscenariet var väl Här i ditt liv och Lill-Babs. Men det var inget sånt som dök upp, utan det kändes bättre när de här... Thomas kom in och Kurt-Erik och alla de här tokarna som dök upp. Mm. Ja. Du, vi ska göra nu en sista chansen-utlottning. Mm. Och då är det givetvis något väldigt fint du kan vinna. Jag vet faktiskt inte, vet du vad man kan vinna på sista chansen? Ja, det vet jag. Du vet det, men vi måste snurra på ett hjul först. Får vi inte, där är det. Så det här klarar jag alldeles utmärkt själv. Så du gör det? Jajamän, nu kan jag ta över det här. Det är nämligen så att... nu får du vara den. Ja. Så. För du har kjol på det idag. Mm. Och inte jag idag. Det är nämligen så, innan vi ska tacka av dig. Det är ju sista programmet och så. Så nu tar jag över totalt. Så ska vi ge er där hemma. Och om någon har tur och är snabb här. Chansen att vinna en jubileumsresa. Ja. Bingolottes jubileumsresa till... Gran Canaria. Och den går i oktober. 4 oktober. Det 4 oktober? Och du åker med? Jajamän. Så då ska vi se vilka som får snurra på... Eller får ringa in. Då snurrar det udda jämnt och alla med lott. Så då snurrar vi och ser vilka. På. Det är slutsiffran som gäller. Det är Jessica Andersson som åker med och ska underhålla. Och så åker Bert Idos med. Och sen är vi fler musikanter. Och vi ska spela bingo, vi ska sjunga allsång, vi ska dansa, vi ska göra mängders. Sådär! Alla med udda slutsiffra får ringa in och telefonnumret 099 315 90 315 90 099. Och här kommer ni få se vilken fantastisk resa ni kommer få vara med om. Ja, ring in och vinn Bingolottos jubileumsresa till Gran Canaria för två personer. Boendet blir på det fyrstjärniga hotellet Blue Village Playa Feliz. Det blir trevliga kvällar med bingo, allsång och underhållning med Lotta, dansbandsveteranerna Bert Idoffs och sångfågeln Jessica Andersson. Ring in och vinn. Res till solen med Bingolotto den 4 oktober. Resan är värd 23 000 kronor och Lotta ringer personligen upp dig som vinner. Ja, nu är det slut för den här säsongen och vi ska tacka givetvis Lotta Engberg för tre fantastiska år. Men jag kommer tillbaka den 14 augusti klockan 19.00 här på TV4 Plus. Men nu ska vi tacka en 100%ig pingla med låten givetvis 100%. Så har det ändå äntligen hänt. Ska det vara 100%? Så det känns då att när det liksom blixtar från dig. Som tur att de träffade mig. Glömma rummen att jag kärleken sen. Ska det vara 100%? Och jag gör vad som helst utan vett, utan sans. Bara du ger mig en chans. En underbar treårsperiod där det har varit värme, det har varit kärlek, det har varit god musik, det har varit goda medarbetare, god publik och jag vet inte vad jag ska säga. I love you! Tack snälla, det har varit underbart! Ja, så har det ändå äntligen hänt. Ska det vara 100%?
Bingolotto. Sveriges största sällskapsspel som stödjer din lokala klubb eller förening. Bingolottos säsongsfinal presenterades av Volvo Personbilar, Fritidsresor, dagarna du minns, Bokamp, bostadsrätter med campingläger, och Lek Mer, leksaksbutiken på nätet.